Vi har precis fått ny statistik om de svenska bostadspriserna och med oss för att prata om detta har vi Hans Flink från Svensk Mäklarstatistik. Välkommen! Tack så mycket. Ja, priserna på bostadsrätter har egentligen stigit ganska rejält här senaste månaden om vi ser till hela landet. Vad beror detta på främst? En stor orsak är att Storstockholm, som är faktiskt samma sak som Stockholms län, går upp med över 2%. Som i sin tur beror på att andelen innerstadslägenheter är tillbaka på en normal nivå. Tidigare månader, augusti och juli, så var det mycket lägre. Så när de kommer tillbaka på marknaden så trissar man upp priset. Och när dessutom då Stockholms innerstad också går upp nästan 1%, så blir det en dubbeleffekt. Så Stockholms län väger tungt på riket. Och samtidigt om vi tittar på Göteborg här och Stormalmö så ser det ut som att de överraskar åt det svagare hållet. Varför? Vad kan vara huvudanledning? Bostadsmarknaden generellt har ju varit lite så här skakig kan man säga under ganska lång tid. Alltså försäljningsantalen har inte riktigt kommit upp i den här nivån som vi ser på villa till exempel. Det har ju varit mycket skrämselpropaganda om man får säga så om att bostadsrättsföreningar måste chockhöja sina hyror eller sina avgifter. Det där kanske ligger som en dämpande effekt på bostadsmarknaden generellt. Och om det är då Stormalmö eller Göteborg, vi ser samma sak i hela landet. Liksom massa orter som går upp och massa orter som går ner. Så att det är en fluktuationsmarknad just nu, bostadsrätter. Nu följs ju det här på enmånadsbasis. Hur pålitliga är dessa siffror och bör man titta på enmånadsstatistik överhuvudtaget? Man kan ju titta på, för mer som kuriosa tycker jag, att titta på enmånadsstatistik. Vill du titta på åt vilket håll bostadsmarknaden är, då är det bättre att titta på 12-månadssiffrorna. För då får du liksom en mer trend. Då kan vi se att både bostadsrätter och villor i princip är priserna oförändrade på ett års sikt. Så att vi har en vågrätt prismarknad i Sverige. Och på villamarknaden där ser vi ju mer stabilare, så kanske inte alls så att det sticker ut åt något specifikt håll. Eller vad ser du? Ser du att det sticker ut? Villamarknaden är tveeggad kan jag säga. För det första så är, som du säger, priserna, de har inte knappt rört sig. De står i princip still. Men när det gäller antalet försäljningar så fortsätter villamarknaden att överraska. September var den näst högsta september vi någonsin har haft i antal försäljningar. Och ser vi på hela året hittills så är samma sak. Näst högsta som vi någonsin har mätt. Det är bara 2021 under pandemin som vi hade fler sålda villor. Och vad beror det här på då? Det troliga är att under 2022-2023 så fick villamarknaden stort stryk när priserna gick ner på villorna och du vet, elpriserna skenade upp, inflationen, allting var negativt för villaägaren. Men flyttbehovet finns ju kvar. Så att det byggdes upp ett stort flyttbehov för de som ville ha en villa. De har då realiserat det här just nu. Jag tänker framförallt också så räntan, den var ju uppe i 4% där och nu är den ju ner på 1,75. Vi ser ju inga jättereaktioner än så länge på bostadspriserna, men det kanske är en del av det som du pratar om här med villorna. Ja, det är det som lägger lite lock på hela bostadsmarknaden är ju att det är ett stort utbud. Det finns mycket för mig som köpare att välja på. Det gör att jag tar lite tid på mig och säljaren får räkna med att det tar mycket längre tid. Men det säljs mycket och det ska man komma ihåg att du som säljare, du måste veta att det kommer att ta tid, men det kommer nog med all sannolikhet att säljas om du har ett hyggligt objekt, vill säga. För att vi ser på bostadsrätterna, det är framförallt de som har något speciellt som säljs. Och hur viktig ser du att räntan är för bostadspriserna? Ja, men den är ju självklart viktig. Framförallt så ger det ju liksom en positiv injektion på bostadsmarknaden. Så fort det kommer några positiva signaler så blir bostadsmarknaden lite piggare, lite gladare. Och då mungiporna går upp och man vågar lite mer. Och jag tycker att nu vet vi vet spelreglerna ganska väl nu. Och nu har vi precis fått en ganska expansiv höstbudget här också som fokuserar väldigt mycket på hushållen framförallt. Är det något som förväntas påverka bostadsmarknaden tror du? Ja, det här är ju en typisk sån här, som jag sa, positiv signal. Vi konsumenter, vi älskar att ta till oss nu att nu är det solsken ute, att vi tycker att det här är bra. Det här ska ju stimulera konsumtion och bostad är ju en del av konsumtionen. Så att ja, hur mycket det kommer att påverka, det är svårt att säga, men det kommer att påverka åt det positiva hållet. Och hur tror du att bostadspriserna kommer att påverkas av lägre amorteringskrav? Och den är ju också tvådelad. Dels är det här, om man sänker kontantinsatsen till 10% istället för 15% så kommer det definitivt att gynna de som är på jakt att komma in i bostadsmarknaden.
För att det är en tröskel som är väldigt, väldigt hög, speciellt i Stockholmsområdet. Det är att köpa en etta och idag ha en kontantinsats på liksom 450 000 ish. Det är tufft för de allra flesta. Sänker vi den så kommer flera ha chans att komma in på bostadsmarknaden. Sen om man tar bort det skärpta amorteringskravet så innebär det mer pengar i plånboken för mig som konsument. Amortering är ju inget ont egentligen, det är ju ett sparande, men det är tvångssparande i det här fallet, vilket gör att jag får ju mindre pengar över till annat, så om man nu vill stimulera konsumtion så är det väl jättebra om man liksom tar bort den. Men samtidigt vill man ju behålla liksom våran sparkultur eller amorteringskultur, så det är väl liksom att man ska inte bara slösa pengar. Liksom. Tror du att priserna kommer fortsätta upp nu under resten av året? Alltså det finns ju inga tecken som tyder på det just nu. Jag tycker att marknaden just nu är så förväntansbar. Du vet exakt nästan vad priserna kommer att vara imorgon. För att det har inte hänt någonting på ett år. Det finns ju inga tecken på att det ska imorgon. Nu ska det bli helt annorlunda. Det kommer att vara lite upp och ner, som vågornas krus ungefär. Det kommer att vara en månad går ner och en månad går upp. Men vi ser ju inga tecken på att det skulle vara någon dramatik åt något håll. Tack Hans Flink. Tack. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.